Ja, god kväll och välkommen till föredraget som ska handla om tacksamhet eller tacknämlighet på dansk. Det är ju så att på kvällsföredragen får man välja titel själv. Och det här med tacksamhet, det har jag upptäckt, är viktigare och viktigare för mig. Och delvis handlar det om att när jag tränar min bönetalang, att kunna be, så det jag bäst behärskar, det är faktiskt att tacka. Tacka för livet så som det är. Och det är också så att då känner jag att jag får kontakt kanske med någonting större. Att jag faktiskt inser livets fullkomlighet. Och min egen ofullkomlighet därmed också, men det är en annan sak. Så att jag tänkte att vi skulle röra oss utifrån ett antal tacksamhetstankar som jag brukar kunna ha. Jag har någon till som jag inte tar med här i det här föredraget. Och det första som jag ska ta upp, det är ju det här med all utveckling som går så fort. Alltså jag kan sitta här i Jönköping, spela in ett föredrag och det visas på Klint. Det är ju ganska fantastiskt vilken utveckling som har skett och som sker i allt raskare takt. Som Martinus också säger faktiskt, att vi kommer att utvecklas ännu snabbare än det har gjort under 1900-talet, som då han levde som sagt. Och det är ju lite intressant att tänka sig en ännu snabbare utveckling. Men det är inte illa som det är. Jag tänkte att vi skulle ta och titta tillbaka lite på föredraget, och det har vi där. Och jag har en liten PowerPoint, och det måste jag ju då kunna sköta också, och den har vi där. Så, tacksamhet som sagt. Ni ser hemsidan som jag har, Illusionernas tid, längst ner till höger. Och så tar vi nästa bild som just handlar om det där. Att jag skulle vilja tacka. Och det gör jag delvis med en liten sång här. Det får ni stå ut med, era stackare. Och den första versen låter alltså så här. Ja, jag skulle bara vilja tacka för all utveckling som går så fort, för det nya som vi fått och uppfinningar man gjort. Jag når världen från min dator och datamängden är ofantligt stor. Möjligheterna idag är unika i sitt slag. Så jag skulle bara vilja tacka för all utveckling som går så fort, för det nya som vi fått och uppfinningar man gjort. Och det är ju ganska fantastiskt det här, alltså. Data, en dator, det är på danska computer. Man har ju lite det engelska uttrycket där. Att man kan nå hur mycket kunskap som helst och hur mycket strunt som helst via sin dator, via sin computer. Och mycket av arbetet idag handlar ju om att sitta vid sin computer, sin dator och utföra byråkratiskt arbete mer eller mindre. Eller skriva saker eller göra tv-program eller spela in det här, va? Och det är ju bara att titta tillbaka lite grann tidigare i faktiskt nästan min egen levnad. Det här var från ett kök på 1945, alltså 5-6 år innan jag föddes. I ett statarbostad i södra Sverige. Statare var ju faktiskt lantarbetare. Som var nästan mer eller mindre livegna. De skrev på kontrakt för ett år i stöten, ibland flera år. Och de fick sin lön
genom framförallt råvaror, mat helt enkelt, från gården. Och så fick man en liten lön som inte räckte särskilt långt. Och så var man alltså bunden av det här kontraktet. Och så någon gång under hösten så fick man då lov att söka en annan anställning, en annan stat någon annanstans. Men det var inte bättre där. Och så tittar vi hur ett kök ser ut idag, kära vänner. Det är ju lite skillnad, eller hur? Inte behöver vi elda för att vi ska få ordning på spisen. Och vi kan titta tillbaka från bilder från 1900-talet. Så har det sett så här ut alltså. I Sverige. Och vi tänker oss att landet är rikt. Men det är inte så länge det har varit rikt. Och detsamma gäller säkert Danmark. Där det inte var så lätt att överleva på landsbygden utan att arbeta hårt. Så att detta med utveckling, den fantastiska utvecklingen som sker och som gör att just att man liksom har bekvämligheterna. Och man glömmer ju lätt hur det har varit, hur vi faktiskt har levt på ett helt annat sätt. För inte så länge sedan. Och jag kan i min egen livstid komma ihåg hur jag tjänade mina pengar som barn genom att krypa i betfälten och gallra betor. Man var tvungen att vara 16, eller 13 år för att få en långhacka. Barnen litade man inte på när de var för små, utan då fick man ha en sån här liten hacka. Och så kröp man och så gallrade man bland betorna. Så att de skulle stå på 1,5 hackas avstånd. Så kröp man där i betraderna. De var oändliga långt neröver. Och jag kan inte tänka mig att ett barn skulle acceptera detta idag. Så att visst finns det mycket att vara tacksam för. Och när det gäller tacksamhet så är det ju intressant, för tacksamheten... Tänker man sig att det ska vara det som är behagligt för en själv. Men en del av detta med tacksamhet är faktiskt att inse att det finns saker och ting som kanske inte alltid är behagliga. Som är svårigheter i livet. Men som man också ska vara tacksam för. För när man tittar i backspegeln på sitt eget liv så inser man ju att det är genom svårigheter, genom motgångar och att övervinna motstånd. Det är det som skapar utveckling. Att övervinna motstånd. Att kunna höja sig upp och klara av någonting som är svårt. Nästa Kosmos som kommer, tidningen Kosmos, där finns det just talat om människor som har övervunnit sina motgångar och sjukdomstillstånd. På ett psykiskt sätt. Så tillvida att man fortfarande är sjuk. Men man kan hantera det med ett glatt sinne. Och det är ju en oerhört stark förmåga. Att kunna ta motgångar på ett fint sätt. Så. Jag skulle bara vilja tacka för motgångar som jag har fått. Svårigheter är en del av livets lott. Livet kan vara skönt och det behagliga kan kännas gott. Men man växer när man klarar det svåra som man fått. Så jag skulle bara vilja tacka för motgångar som jag har fått. Det obehagliga kan vara något gott. Och vi ser ju faktiskt när vi tittar på själva spiralkretsloppet och det är den utveckling som vi har, så ser vi ju
att det finns ett område som vi ser här, där mörkret kulminerar. Det här handlar ju om reinkarnation, kretslopp och årstider. Allt vi upplever är ju en del av kretslopp, eller hur? Och här ser vi alltså det som man skulle kunna kalla för vintersolståndet. Där, va? Och här är kulminerar ju mörkret. Och det är här i djurriket. Och går vi längre bort i den gudomliga världen så kulminerar ljuset. Och det är klart att detta är ju det obehagligas område. Och här ser vi det som Martinus kallar för vinterzonen. Den sträcker sig alltså från det vi lämnar det djuriska paradiset in genom faktiskt också det riktiga människoriket. För där är vi i kontakt med ondskan. Vi upplever inte obehagligheter som ondska, som rena djur så att säga. Så att mörkret kulminerar, och det kulminerar faktiskt precis som i vad gäller året efter själva vintersolståndet. Det kulminerar ju i slutet av djurriket, där djävulsmentaliteten är som störst. Och det är det här där vi lever så att säga. Här finns det ju ett djävulsmedvetande som vi ser till koncentrationsläger, men som också finns i affärsprincipen. Där somliga förskansar sig och andra svälter. Va? Men som Martinus säger, hur skulle vi kunna veta att något var behagligt om inte vi dessförinnan upplevt något som var obehagligt? All sinnesbegåvning och därmed varje form av livsupplevelse beror alltså på tillvarons kontrastförhållanden. Utan dessa skulle inget liv, inget medvetande vara möjligt. Och ännu tydligare blir det här, i den här symbolen. För det är inte bara så att det kulminerar i själva spiralkretsloppet. Här har vi ju de olika rikena, salighetsriket eller mineralrikets fysiska sida där. Och växtriket. Vi har djurriket, det riktiga människoriket, och från och med här, i mitten här, så kommer vi vara andliga väsen inne i visdomsriket, den gudomliga världen, och upplevelsemässigt också i själva salighetsriket. Och vi ser att i slutet av varje sån här period så är det lite mörkt också. Det innebär att under utdrivningsfasen från ett rike till ett annat så är det ju talanger man måste lägga av med så att säga. De djuriska talangerna, och bygga upp nya mänskliga talanger. Och det är ju detta som gör att den sista delen av ett rike bjuder på lite mörker också. Eftersom det är nya talanger man måste arbeta upp. Så vi har ju all möjlighet att uppleva det obehagligt goda. För det är gott, det är nödvändigt för vår utveckling. Men att vara tacksam för det, det är det som är själva saken, att inte dras ner i mörkret. Utan inse just att detta är någonting jag behöver för min utveckling. Detta är någonting som för mig framåt mot en större upplevelse av livet. Det obehagligt goda. Det är nog bara Martinus som har det här uttrycket, och det är en fantastisk välsignelse att känna till själva uttrycket och uppfatta det obehagliga som gott, att kunna se igenom det. Och det är ju inte alltid jag klarar. Och det är väl därför jag har gjort en vers om det, så att jag ska påminna mig om att det är faktiskt någonting gott. Och sen så, någonting som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, det är ju naturen och naturupplevelserna. Den sköna natur som vi lever i, den är ju fantastisk. Jag har lyckan att bo på ett sådant sätt att jag kan ge mig ut i naturen utan några som helst problem.
Den ligger alldeles i närheten. Jag hoppar över vägen som går upp till vårt bostadsområde och så är jag uppe i en underbar skog. Och tittar jag ut där så ser jag över faktiskt skogar flera kilometer bort. Så att jag är lyckligt lottad där vid lag. Och det får man ju tacka för, att man faktiskt har det så bra att man kan njuta av naturen. Skulle bara vilja tacka för vår världs sköna natur och att jag av den kan njuta var dag i ur och skur. Var årstid har sin skönhet, höstens stormar och sommarens bris. Vi lever redan nu i ett magiskt paradis. Så jag skulle bara vilja tacka för vår världs sköna natur och att jag av den får njuta var dag i ur och skur. Det är lite intressant, för det finns faktiskt någonting i det här med naturen och naturens skiftningar som vi har så mycket av i Norden, som knyter an till det här med det obehagligt goda och det behagligt goda. Det behagligt goda är det vi lever nu i sommartiden. Men går vi in och tittar på vintertiden så är det ju då som faktiskt livet har minst förmåga att utveckla sig, så att säga. Man är hämmad av kylan, av korta dagar och så vidare. Jag tänkte vi skulle titta igenom året lite grann med lite bilder som jag har tagit på. Ofta har jag varit ute och vandrat i omgivningarna här i Jönköping. Och här ser vi ju hur vintern fortfarande härskar. Och så ser vi att det är brunt på och bruna löv. Men tidigt så kommer blåsippan och slår ut. Och det är ju ett tecken på att något annat är på väg. Våren, eller hur? Kretsloppet här. Och här ser vi just dessa årstider som fanns på den förförra symbolen. Och här ser man att det som var brunt blev ju knallgrönt på ett sätt som man riktigt tar i en. Och man känner när man är ute i naturen faktiskt att det finns något paradisiskt. Att det finns salighetsenergi från träden som strålar ut, från gräset, från betesmarkerna. Här är något som vi brukar kalla för högängen, där vi brukar gå på våra vandringar. Här har vi bokskogen. Det finns faktiskt bokskog här uppe i Jönköpingstrakten också. Väldigt vackert, alldeles intill Vättern, med utsikt över Vättern kan man säga. Och här ser man utsikt över annat vackert vatten som jag tyvärr inte får uppleva i år, eftersom jag inte kan komma till Klint när det gäller på grund av coronan. Här ser vi bild som jag tagit då utifrån Rosariet, en rosenträdgård där Inger och jag och min fru ofta sitter och läser faktiskt kosmologi tillsammans. Och sen så kommer närma sig ju hösten och då är det dags att plocka lingon. Och vi ser här hur det har slagit ut med ljung, med den härliga färgen. Och så kommer färgerna nu av en vissnande grönska som nu blir gul och brun, tagen från mitt fönster när jag tittar ner mot stan. Och även denna bild är faktiskt tagen från mitt fönster i en annan vinkel, där vi ser hur det har kommit ännu lite längre med färgerna. Och nästa bild visar ut över Vättern, den stora sjön som ligger alldeles intill, där Jönköping ligger i det södra spets. Och nu ser man att alla löven har trillat av och rätt så snart så kommer nordanvind och så lägger snön sig på bergen igen.
härligt, ett härligt kretslopp som vi säger. Och jag bodde ett år i USA, i Arizona. Och där fanns bara ett väder. Och det var sol och värme. Och ibland på vintern så gick det ner så pass illa så att det var lite kyligt när vi tränade simning utomhus. På sommaren kunde det lätt bli uppåt en 45 grader. Och när jag kom dit så talade jag om ju liksom att sa jag till mina amerikanska vänner faktiskt att vi kan inte sitta inomhus en så här fin dag. Och de tittade på mig, de förstod inte vad jag menade. Det fanns bara ett väder och det var sol alltid. Det regnade två gånger, en gång på hösten och en gång på våren. Höstregnet varade en kvart. Så att man kan sakna dessa kontraster som faktiskt vi upplever här uppe. Och det intressanta är ju också att det här har ju bidragit till vår utveckling. Att den jordmänskliga tillvaron nått en så hög standard av tekniskt kunnande beror uteslutande på den omständigheten att jordmänskligheten har måste bygga hela sin existens på artificiell grund i permanent kamp mot följderna av jordaxelns lutning. För det är inte bara vi som upplever motgångar. Jordklotet har ju upplevt en liten form av invalidisering när den troligtvis i ett litet tyngdenergi utbrott kom för nära i kontakt eventuellt med ett annat klot och då rubbades från sin naturliga vinkelräta riktning mot solen, va? Så att på det viset uppstod ju då dessa årstider. Och dessa årstider, det har ju gjort att ska man överleva här på de nordliga breddgraderna i tempererade områden så måste man utveckla förmågan att bygga hus, helst ha uppvärmning i dem. Man måste också utveckla ljus så att man har ljus, eller hur, på den mörka årstiden. Och det är, där ser vi hur det obehagliga kan bli någonting gott. För det har utvecklat den intellektualitet som sedan har spridit sig faktiskt över jordklotet till stor del. De flesta uppfinningarna kommer från de tempererade områden. Från industrin startade ju i England, men i hela norra Europa. Och Sverige, där hade vi nytta av detta för vi kunde kola vår ved och skicka till England. Så använde de det för att smälta järn och stål. Sedan lärde man sig också att göra det från stenkol. Men det drog igång en väldig intellektualitet och har blivit till det som har blivit hela vår tekniska utveckling. Så det är oerhört intressant egentligen att denna axellutning, dessa årstider som vi har och som vi njuter av och med alla sina kontraster. Det är just dessa kontraster som också tvingat fram vår intellektualitet. Så det obehagligt goda. Inget ont som inte har något gott med sig. Om det är något jag verkligen vill vara tacksam för så är det ju tredje testamentet och de kosmiska analyserna. Det är ju verkligen någonting som jag är oerhört tacksam över. Att jag har fått möta de kosmiska analyserna. Och det blev också efter en kris jag hade i livet där jag undrade vad går hela livet ut på egentligen. Och där jag hade varit i mörker ett tag och så mötte jag denna fantastiska förklaring till livet som jag uppfattar som sann men som jag ännu inte kan veta. Men det är ju också så att när man möter kosmologin så är det inte bara behagligt. För man
inser ju sin ofullkomlighet. Martinus beskriver ju hur vi ska utvecklas mot att bli fullkomliga. Och då tränar man sig på att leva kärleksfullt och logiskt, även om det inte alltid går. Ja, jag skulle bara vilja tacka för att inte längre vara konfys, och för att jag kan ana livets analys. Jag tränar mig på att leva med logik och med balans, men ännu är jag inte där att jag lever som jag lär. Men jag skulle bara vilja tacka för att inte längre vara konfys, för att jag kan ana livets analys. Ja, att kunna ana livets analys. Det är ju så att vi anar det. Vi tror oss förstå det. Men vi kan ju inte 100% säkert veta. Men för mig känner jag en tacksamhet att jag har fått mött denna beskrivning av livet. Det är intressant att jag håller just nu på att läsa om Livets bok, för jag vet inte vilken gång i ordningen. Men i början där av Livets bok 3 så uttalar Martinus sig om själva detta med vilken bakgrund han har haft. Och här märker man att han, för honom är det ju inte någonting som han ifrågasätter. Om han har rätt eller ej. Han säger så här: detta material avslöjar en mängd ovedersägliga fakta som det är nödvändigt för läsaren att ha en klar överblick över när det gäller att vidareutveckla kunskapen om den absoluta sanningen. Så han beskriver den absoluta sanningen. Och då kan man fråga sig, hur kan han veta att detta är den absoluta sanningen? Jo, det kan han ju faktiskt göra. I och med att han har ju inte forskningen från nedan som vi, utan han har forskningen från ovan. Och vi kan se det, nu ska vi se här, jag får ta backa den igen. Jag ska ha igång min lilla, så jag kan peka här så här. Där kommer den igång. Den har somnat till lite, jag får nog byta batteri. Men det hinner jag inte göra nu. Här ser vi hur vi står på olika utvecklingssteg. Och det är alltså den här utvecklingstrappan som vi ofta ser Martinus beskriver. Här ser vi helheten eller Gud, som består av alla levande väsen. Och här har vi alla levande väsens jag som så att säga har ett övermedvetande. Där har vi den färgen som vi känner igen som där. Den violetta färgen. Och sen ser man de olika tillvaroplanen. Växtriket, djurriket, det riktiga människoriket och så vidare. Och det upprepar sig gång på gång på gång på gång. Och här ser vi hur vi från vår forskningssida bara kan överblicka en viss del. Det vill säga det vi kan se. Det vi rent fysiskt kan se. Medan man från de högsta utgångspunkten, från intuitionen, kan överblicka hela spiralkretsloppet. Och egentligen inte bara detta spiralkretsloppet också, för Martinus har beskrivit det spiralkretslopp som ligger under oss och som också ligger framför oss. Va? Så att för Martinus är det inte en fråga om han har rätt eller inte. Han förnimmer det direkt
med sin intuition. Och det är ju dessa, det är detta intuitiva förnimmande som är grunden för att han så säkert kan säga att det är den absoluta sanningen jag förklarar, och det är ovedersägliga bevis. Om vi sen inte kan följa med i detta logiska resonemang, det är vårt problem så att säga. Det är inte hans problem i det att han tvivlar på att det är sanningen han beskriver. Så detta är ju intressant. Och jag kommer ju, kan inte låta bli att tänka på detta med det jordiska perspektivet. Vi har ju så att säga, jag har en bild här av Elvis som ni ser. Som dog, jag tror det var när han var 46 år gammal eller något sånt där. Och man kan ju tänka sig att det var det, kanske det en av de lyckliga ödena. Jag menar, han hade alla pengar han behövde, var oerhört populär bland alla människor, hade en fantastisk talang. Och sen så dog han antagligen på grund av delvis livsleda. Han åt väldigt mycket. Och man vet inte om det var på grund av sitt näringsintag som han dog. Eller det berodde på att han missbrukade, för att det var egentligen inget missbruk. Det var hans läkare som ordinerade sömntabletter för att sova och amfetamin för att hålla sig vaken. Och det är klart, det tärde på kroppen. Så att man behöver en förståelse av livet trots att man har det aldrig så bra. Sett från det perspektivet som är det jordmänskliga. Och då kommer vi in på det här med begärledd vilja och viljelett begär. För det är ju det som delvis min vers handlar om. Jag tränar mig på att leva med logik och med balans. Men ännu är jag inte där, att jag lever som jag lär. Var ju en vers. Och det vill säga att jag tränar mig på att utifrån Martinus beskrivning av verkligheten styra mina begär, mina önskningar, eller hur? För begärled vilja, det är ju det som styr djuret och som styr den ointellektuella, eller det säger den jordiska människan i sin begynnelse, innan man inser att man måste styra sin vilja. Och det har vi ju utvecklats till exempel just genom att spara i ladorna under sommarhalvåret, så det räcker över vinterhalvåret. Va? Så det är ju en del av det som har gjort att vi har blivit intellektuella. Och det är bara att fortsätta nu när man får en fullständig bild av tillvaron. Att bringa sin tanke och vilja, vilket i verkligheten vill säga sin önskningstalang, till ett så fullkomligt tillstånd att man endast kan begära det riktiga. Detta är identiskt med vad vi kallar fullkomlighet. Att bara kunna begära det rätta. Att bara vilja göra det rätta. Och då är det alltså ett viljelett begär. Det är viljan som leder begäret. Och när den viljan har lett begäret tillräckligt mycket, så blir det här begäret fullständigt naturligt, fullständigt automatiskt. Och då, så att säga, lever vi i samklang med livets struktur. Och på det viset kan vi säga att då närmar vi oss ett fullkomligt stadium, färdiga människor. Va? Och då kommer vi också uppleva att vi får förbindelse med helheten, gudomen. Och här ser vi de 12 grundfaciterna som både kommer väldigt mycket kosmisk kemi, både i kapitel, eller både i Livets bok 2 och Livets bok 3. Och där slutfacit nummer 12 är att allt är mycket gott och allt vi upplever är sådant som vi själva har skapat. Vilket jag kommer in på alldeles strax.
detta med karman. Den är ju intressant. Det är vi själva som är i centrum för vår för all förnimmelse. Vi skapar förutsättningar för allt vi får uppleva. Och då kommer det, ja just det, då kommer jag fram till just detta, ja. Tacksamheten för att jag faktiskt har ödet i min hand. Det är ju någonting som man inte tror. Idag är ju alla offer för en väldig massa omständigheter. Man är offer för covid-19 och man är offer för det ena och man är offer för det andra. Livet gör fel för jag får inte som jag vill. Och det är ju när man har en begärled vilja. Men när man försöker inse att livet uppfostrar en och det är en själv som är orsak till det man upplever. Jag skulle bara vilja tacka för att jag har ödet i min hand, även om jag kan tro att det är andras fel ibland. Vart väsen har sin egen unika energifrekvens som blir till en influens för andras reagens. Så jag skulle bara vilja tacka för att jag har ödet i min hand, även om jag kan tro att det är andras fel ibland. Ja, ödet, skäbnen på dansk. Det är alltså jag själv som skapar mitt öde, själv som skapar min livsupplevelse. Och sen är jag inne på någonting som jag tycker hjälper mig i den här beskrivningen av hur jag själv är orsak till mitt öde. Det är nämligen så att var och en har sin unika energifrekvens som influerar andra. Vi kan ju titta på den här lilla bilden och se hur detta är rävar. Det är antagligen hanrävar som slåss om reviren, eller hur? Och var och en markerar och var och en har en utstrålning av att det här är mitt, va? Och då blir det en konflikt. Och det är ju inte, gäller inte bara djuren, utan det gäller ju i allmänhet också oss människor, va? Att vi har nära till konflikter. Och det beror inte bara på den andra och inte bara på en själv heller, utan det är också delvis beroende på den aura som omger mig. Vi ska titta lite närmare på Martinus beskrivning av detta med ödet. Då också inse att vi har faktiskt ratten själv till att styra vårt öde, styra vår skäbne. Och det är ju någonting att vara tacksam för. Att få, när man inser att det är jag själv som skapar allting i mitt liv. För då först kan man ju börja att bygga upp ett lyckligare öde. Martinus har flera symboler som visar det här. Här ser vi jaget i centrum. Nu ska vi se om jag kan få igång min lilla... Så, där vaknar den till. Här ser vi jaget i centrum. Skapar upplevelseförmågan som då är fullkomlig. Med korsets tecken här, fullkomlighet. Och så ser vi hur allt vi sänder ut blir till kretslopp som kommer tillbaka till oss själva, eller hur? I olika omfattning, vid olika tidpunkter. Och vi ser här också att de är faktiskt indelade i 6 styckna. Varje sån här cirkelbåge är indelade i 6 styckna
små avdelningar som motsvarar de här grundenergierna. Så allt vi sänder ut har ju en viss grundenergistruktur som vi kommer att som kommer tillbaka till oss. Här ser vi hur detta är utlagt på ett annat sätt. Vi ser här vår forntid, vi ser här vår framtid och här ser vi jaget igen med sin skaparförmåga. Och så ser vi faktiskt att varje liv blir lite ljusare. För vi upplever konsekvenserna av våra handlingar och vi kan uppleva dem i samma liv, korta bågar, eller vi kan uppleva dem i nästa liv och vi ser att det påverkar vår framtid långt framåt. Och Martinus talar ju om att vi kunde, att koncentrationslägerupplevelser kunde ha sin rot i upplevelser långt framåt, så att säga. Eller långt tillbaka i tiden. Ska vi säga, jag ska ta nästa här. Då kommer den. Det här är ju kanske det intressantaste för vårt vidkommande. Här ser vi fortfarande att detta är vårt nuvarande stadie här i forntiden och här i framtiden. Och så ser vi dessa bågarna och vi ska titta framförallt på de orangea tyngdenergibågarna, de dräpande bågarna som kommer in. Och här slår in till fullo i ett kommande liv och kan kanske innebära vår död därför att vi har kanske begått en våldshandling som innebär att burit död för ett annat väsen tidigare. Och vi får uppleva de konsekvenser i påföljande liv. Och det kan vi uppleva i nästa liv också, i påföljande liv till tre liv framöver. Men vi ser att här sker någonting. Här sker en förändring. Det är det som Martinus säger, den humana förmågan utvecklas och gör oss mindre mottagliga. Vi ser att det är vår känsloförmåga som växer. Vår lidandet skapar en utökad känsloförmåga, utökad födelseförmåga som gör att vi kan, så att säga, neutralisera dessa ödesbågar som kommer. Och då kan man ju fråga sig, hur sker detta? Man är ju lite nyfiken så man vill veta vad det är som sker egentligen. Martinus har ju beskrivit det i antal artiklar och antal symboler. Den intressantaste tycker jag faktiskt är syndernas förlåtelse version 3. Som ni kan se i Kosmos 2003 nummer 1. Där har han, beskriver han just hur vad som sker på det rent andligt sätt. Han säger att varje handling blir till en psykisk kraftvåg. Och det blir alltså en våg som går ut i universum. En kraftvåg som innehåller de grundenergier som vi har använt, så att säga, när vi gjort handlingen. Och efter sitt kretslopp, för allting går i kretslopp, återvänder den här kraftvågen till sitt upphov och förenar sig med auran, alltså den psykiska struktur som faktiskt finns osynligt kring oss, men som varje väsen har, och blir en del av denna aura. Så vår aura är fylld av vår historia egentligen, utan att vi själva vet om det. Och det märkliga är att på ett omedvetet plan reagerar andra väsen på energiformen i auran, till synes utan någon synlig orsak. Martinus beskriver det så här att en människa som har en väldig massa tyngdenergi i sin aura, han kan så att säga reta upp andra människor som också har lite tyngdenergi i sin aura. Det blir en sorts nästan blixtar mellan dessa två auror. Och det innebär att den andra personen reagerar med tyngd mot den som har en massa tyngd i sin aura. Det vill säga, en riktig slagskämpe kan då möta precis en lika vild slagskämpe och så blir det slagsmål. Och jag har ju sett detta, jag har jobbat rätt mycket med
barn som har haft lite besvärligt, som inte passat in i vanlig skola. Och så jag har jobbat på en behandlingshem för ofta rätt aggressiva barn. Och man kan säga att vissa av dem hade just sån här, de kunde rita en sten, sa vi om vissa av eleverna. Så att det fanns någonting hos den här väsendet som gjorde att han ritade alltid andra på sig. Och det har faktiskt också gällt flickor i den bemärkelsen. Det är inte bara en manlig egenhet detta. Men så säger Martinus också något intressant. Så säger han, så ren kan en aura vara, och då utgår han från Jesus, att till och med den största slagskämpe drar sig tillbaka och ber om ursäkt om han har kommit för nära eller stört världsåterlösaren. För han känner den här rena auran. Och det är ju intressant. En annan sak som han tar upp i en frågestund, så säger han så här, angående karman. Ja, karman står verkligen i kö. Men om man är glad och på riktigt vänligt och gott humör, kommer den goda karman. Då kan den få insteg. Är man däremot på dåligt humör, bedrövad och lite sur och så vidare, då kommer den onda karman. Därför gäller det att vara på gott humör. Så det är en kombination av detta, att vad jag har infogat i min aura på grund av min tidigare leverne. Och mitt nuvarande exakta mentala läge. Är jag då lite irriterad, då förstärker jag lite den irritation som kanske finns i min aura. Och då reagerar min omgivning. Va? Jag upptäckte det rätt tydligt faktiskt när jag var ute och cyklade för 3 dagar sedan. Cyklade förbi nere vid Vätterstranden, en underbar strand som vi har, en playa som ligger mitt inne i stan. Ja, ni såg faktiskt lite bilder där nere från stan, eller hur? Där jag visade om årstiderna. Och där var ju oerhört mycket folk. Och så kommer det ju många som cyklar. De kommer ju många med de här nya elektriska bikarna som kör lite fort. Och där kom en kille emot mig och jag försökte hålla lite till höger. Men han såg väl kanske att det fanns gott om plats till vänster. Han körde åt det där och jag tittade liksom så här. Liksom, hur kör du nu? Och då svor han åt mig. Och då tänkte jag just det. Aha, hade jag lett lite vänligt så hade det aldrig skett. Va? Det var liksom lite av det här som jag talar om. Att vart väsen har sin egen unika energifrekvens. Som blir till en influens för omgivningen. För andras reagens. Och jag sa inte reaktion, och det är inte bara för att det ska rimma, utan jag sa reagens. Reagens är egentligen ett, ska man säga, ett vetenskapligt begrepp som man använder när man ska klargöra till exempel surhetsgrad i en vätska. Va? Då har man lakmus som reagens. Alltså den visar, själva lakmusen visar hur blandningen är. Och man kan se på andras människors reaktion på en själv. Den talar om hur jag är. Alltså man ska inte säga att det är något fel på andra människor. För de är ju väldigt vänliga och upplyser en. Även om de upplyser om en sämre sida, va? Så upplyser de faktiskt hur jag är. Så reagerar de med en viss irritation på mig, så beror det på att jag har en viss aura plus kanske en viss humörstillstånd som får dem att reagera så på mig. Och på det viset kan man ju vara väldigt tacksam för alla reagenser eller reaktioner som man får från sin omgivning, va? För de talar om någonting om en själv. Inte så mycket om andra, utan om en själv. Ja.
Tacksamhet, ja. Det var det handlade om. Och det är faktiskt så att insikten om tacksamhetens betydelse har hjälpt mig en hel del. För att det blir en sorts positiv cirkel, kretslopp, när man inser att man har mycket att vara tacksam för. För livet är fullkomligt. Det är jag som är ofullkomlig. Och det kan liksom livet inte det kan livet inte hjälpa, så att säga. Men livet kommer att råda bot på det. Men när man ser det med tacksamhetens ögon, allt som sker, då får man faktiskt mer att vara tacksam för. Man upptäcker det positiva i livet. Man upptäcker att man har det ganska bra. Och även om man inte har det ganska bra, så blir det något ganska gott av detta att man är tacksam. Så då är det väl dags för en liten vers till. Och det är den sista. Ja, jag skulle bara vilja tacka för insikten om tacksamhet. För tacksamheten gör att jag får mer att tacka för. Tacksamheten ger mig insikt i livets fullkomlighet. Tacksamheten ökar min sensibilitet. Så jag skulle bara vilja tacka för insikten om tacksamhet. För tacksamheten gör att jag får mer att tacka för. Förlåt att jag visslade. Jag brukar vissla mellan verserna, men det blir inte så bra när man har mikrofon. Ja, då är jag färdig med mitt föredrag av tacksamhet. En väldigt viktig del av ens mentala hygien, kan man kanske tycka. Och då skulle jag ju vilja tacka. Jag skulle bara vilja tacka för att ni har lyssnat på min sång. Men nu så hör ni den en allra sista gång.